Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. LG Trim. Markant Reklambyrå. Och KMS El. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna här till Motortrend, Ramgatan, Våxnäs och vårt rallymagasin inför året här. Och jag har fått två gäster och det är SVT:s expertkommentator Jonas Kruse, välkommen. Tack så mycket. Glimt TV:s egen expert, Bror Danielsson, välkommen. Tack. Och legend. Och en legend, där måste vi lägga till där. Om vi börjar här då, vi säger Jonas, här, det har varit lite skumt läge här nu ett tag och väder och sådär. Kan du berätta hur du tänker och vad du har tänkt under tiden? Ja, det är ett väldigt svårt läge som vi sitter i för alla egentligen, men framförallt då för Glenn Olsson som är rallys hövding där och på något sätt han i slutet som är med och tar det här beslutet. För kör man och så kan det bli dåliga vägar, det kan bli kärlossning, det ser ut att bli plusgrader nu igen nästa vecka. Då står man med stora vägskador, man står med kanske ett rally som inte blir så bra. Kör man inte, ja, då blir det ju kanske ännu värre ekonomiskt att inte köra. Så det är ett väldigt svårt beslut att ta just nu och man måste ju ta det nu vilken dag som helst. Och då även baserat då på de väderrapporter som finns nu som tyvärr är plus nästa vecka. Så att det är ett väldigt svårt läge som vi sitter i. Mm, Bror, vad sa du där? Ja, det påminner mig lite grann om 1990 när vi fick ställa in svenska. Men på den tiden fick vi ju träna ja, hur länge vi ville egentligen. Så jag började ju alltid träna ungefär 14 dagar före. Och jag kommer så väl ihåg, jag ringde till Svenmarker upp i Torsby. Detta blir inget bra, man ringer inte och klagar, Bror, sa han. Men kan ni sätta er i en bil, sa jag, så åker ni i Torsby och ner mot Arvika och Gräsmark. Sen blir det inställt, så det blev ju en tv-tävling då det året här på I2 i Karlstad. Men grejen nu det är ju att det inte varit något kallt så det blir ingen kärl i backen. Och kommer det nu snö och sen blir kallt, det skulle varit tvärtom att det blir kallt först och sen snö. Så jag tror det blir väldigt svåra förhållanden. För de som kör, inga problem. Men det är ju rena motorvägarna här i Sverige mot vi åker i Grekland och Portugal och vart det nu är allt. Så, men det blir ju sådana vägskador, tyvärr. Så det är ett svårt beslut att nagla nu. Men vi kliver förbi det här och går in på VM-serien här då. Och, ny säsong här, Citroën försvinner, Jonas, och lite skiften på förare och sådär. Och så är det Monte Carlo-rallyt som är ett rätt knixigt rally med både barmark och snö och blandat. Ja, så är det ju. Men Citroën försvann, det är naturligtvis inte bra. Men det som är intressant nu och som har blivit effekten av det är att det har blivit en hel del byten mellan förare och team. Som är kul och en del av teamen kommer med fler bilar, till exempel Toyota hade väl 4 i Monte Carlo och kommer med 5 till Sverige. Så att lite grann det där fyller ju glappet ut då. Hyundai också har ju oftast minst 3 bilar. Så lite grann fyller det ut det här glappet som blir efter Citroën. En annan positiv grej till exempel är Elfyn Evans då, som går till Toyota, kommer in där och fortsätter han som han börjar Monte Carlo så blir ju han en titelutmanare också. Så att, det har inte bara varit negativa saker utan intressanta saker med bytet av team där. Världsmästaren till Hyundai också då, till exempel. Bror här, det kommer ju att bli så här också att det blir lite snö, det blir lite grus och lite sådär. Hur förbereder man sig för det? Ja, det ser de ju på räcken då, hur det kommer att bli. Va? Sen, det är nog minsta problemet för förarna, tror jag. Sen är det väl frågan om de får utvidga med lite mer däck och sådär. Men vad som är intressant är ju som Jonas säger att man har bytt nu lite mellan teamen. Och för mig är det jätteroligt. Då. Typ Neuville som vann, hans kartläsare och pappa hans. Vi är goda vänner nerifrån samma ställe. Och Evans pappa och jag körde ihop i England bland annat. Även Monte Carlo-rallyt, inte ihop i samma bil utan i samma team. Så ja, han brukar vara i våran verkstad när han var här innan han fick fabrikskontrakt. Så det är jättekul. Belgaren och engelsman, vi pratade om det här. Ja.
Och det var ju den här Monte Carlo rallyt först här, då kom ju alla i sin ny, vad lång tid om man byter märke över vintern så här på ett par månader, vad länge behöver man köra in sig? Ja, det är ju naturligtvis svårt och olika. Individuellt? Ja, det är individuellt från förare till förare. Men Ogier till exempel, han har ju bytt bilmärke nu ganska ofta, väldigt 4 bilmärken på 5 år eller något sånt där. Så han är ju lite mer van där. Evans har ju kört Ford i hela sitt liv. Så för han var det ju första gången han byter till en annan WRC-bil. Och Ogier har ju sagt i efterhand att han kände ju lite det här på de här extrema förhållandena då när det är snö, is och asfalt om varandra. Då kanske på dubbfria däck eller tvärsom dubbat på asfalt. Så på de här extrema förhållandena, där kände han att han hade lite svårt att liksom ta ut det sist utav bilen. För han var just inte van det. Så visst, det påverkar mer eller mindre, men inte jättemycket. Men det tror jag nu vill hade en fördel. Han kände sin bil, han har kört i samma team i 7 år. Och när det var som besvärliga sträcka 2 till exempel, då utklassade han dem. Och det kan ju vara det att han liksom verkligen känner sin bil och naturligtvis fick det i sträckan. Vad säger du där, beror på att byta bilare? Ja, det är nog minsta problemet för de är så duktiga chaufförer. Men skillnaden är ju att komma in i ett annat team. Så när du har varit i ett team länge, som vi säger här, som Jonas säger, 4-5 år. Då behöver du i princip inte prata med ingenjörerna. Han vet exakt vad du menar om du pekar på grejerna och säger några ord. Sen tar det tid att bli inkörd på de grejerna. De kör så mycket bil och de kommer att testa så mycket före. Så nu till svenska är de ju inkörda på Monte Carlo-rallyt som vi pratar om. Där vi, här i Sverige vet vi i alla fall vad vi ska ha för däck. Men jag har åkt Monte Carlo-rallyt, det har varit slicks totalt och is totalt. Och det är alltså jättesvårt. Så jag tror inte det blir några problem alls för dem. Men däremot tror jag att det kan bli så här om det inte är snö. Att man har ju en maxhastighet på sträckorna som är 110 plus 10% tror jag det är. Och där om det inte är snö på kanter och grejer, då kommer man att gena. Och då kommer de att gå på gränsen på många av de här sträckorna. Jonas, som jag har sett att det är. Jonas, du sa att vägen blir lite bredare när det är snö här. Ja, vi pratade precis om det innan Bror kom här. Att det är precis det som Bror säger. Att vägen blir normalt lite smalare. Nu blir han ännu bredare. Det finns möjlighet att åka i dikerna, räta ut kurvor. Så att det kommer gå otroligt fort i år. Och säkert vara på gränsen på många sträckor. För vi vet ju att Svenska rallyt är ett av de snabbaste VM-tävlarna i hela serien. Och det kommer bli ännu snabbare. Fyra dagar här då. Hur lägger man upp det i teamen? Det gäller ju att vara med så länge som möjligt. Är det 100 med en gång? Eller hur lägger man upp det? Alltså, om vi ska backa bara bandet lite här. Vi var inne på det här med tester. Och de flesta teamen har ju ställt in testerna. Och det är ju utav två orsaker. Dels att man inte vill slösa på de här testdagarna som man har. För man är osäker på om rallyt blir av eller ej. Plus då att de flesta hade bokat tester där det är riktig vinter. Och det förstod de ju ganska snart att det blir det inte. Så att nu, de här dagarna, kommer de flesta teamen och testa. Och där gäller det ju då framför allt nu att ta reda på hur länge går däckarna i grus. Hur länge håller dubben innan däckarna blir för varma. Och hur lägger man upp taktiken på sträckorna. Där ligger utmaningen nu på de tester som precis ligger runt hörnet nu bland de olika teamen. Det är där man måste hitta rätt. Va? Och efter det sen så blir ju taktiken där hur man lägger upp det de här 4 dagarna. Då. Så är det naturligtvis. Och det har ju pratats också på att man ska få mer däck. Att man ska få 6 nya däck varje service. Och det kan nog vara en bra idé tycker jag. Mm, för det kan ju bli så på en del sträckor att man får hålla tillbaka lite för det var inga dubb kvar. Nej, går vi längre tillbaka. Som jag kommer ihåg, jag hade tror jag över 100 däck ett år. Vi hade däck för om det skulle bli snö, vi hade däck för om det skulle bli isigt. Vi hade olika överhäng till exempel. Och det kan man ju inte ha nu för det kommer ju, däckarna kommer ju med det överhänget som är beställt redan nu skulle jag vilja säga. Förklara överhäng. Förlåt? Förklara det med överhäng där. Ja, det är utsticket på dubben i däcket alltså. Som förr hade vi varierande då, det var därför vi kunde välja däck till olika sträckor till exempel. Men det kan man ju inte nu. Och är det så att man utökar det här med 6 däck vid varje service då, det är nog ett bra förslag om man tänker hur fort det ska gå. Å andra sidan så vet de att hela vägen, man måste kanske tänka till då för att spara på däckarna. Så det kan vara klurigt åt andra hållet på chauffören och kartläsaren och hela teamet.
Så det är spännande oavsett, tycker jag, Jonas, hur det kommer att vara. Ja, men det är det. Och svårt naturligtvis, som du säger, att välja farten helt enkelt. Ja, det blir att gasa och bromsa lite där. Tänka efter, köra med hjärnan. Mm. Ja, så är det. Och det är de här testerna, de ligger till grund för det här naturligtvis. Där vet man hur länge däcken går. Och dagens däck går betydligt längre än de gick på brors tid här. De är bredare nu till exempel. Och de har ett utstick, om jag kommer ihåg rätt, på runt 6,5 mm. Och det har aldrig samma däck. Och det kan man inte välja någonting. Så det gäller att läsa det här däcket hur långt det går helt enkelt innan det tappar dubbel eller blir för varmt. Mm. Innan vi ska gå in på vem vi tror vinner här tunga klassen, så ska jag gå in på VSC2. Då har vi ju tre värmländska representanter och där måste vi naturligtvis följa. Pontus Tideman, Oliver Solberg, Johan Kristoffersson. Vad tänker du där, bror? VSC2? Ja, om man ska se på den som har mest erfarenhet då, i en sån bil, så är det Pontus. Och jag pratade så med Pontus så sent som i helgen här, och han är mest orolig för han inte får testa så där mycket. Som Mats Östberg till exempel, han har ju också en enorm erfarenhet. Och han testar ju var och annan dag har gjort nu. Så det kommer att bli jättetufft. Och Johan, han kommer säkert att vara med, men han har inte den erfarenheten än utav svenska rallyt eller rally överhuvudtaget som de här andra två har. Så ja, men det står väl mellan någon utav dem skulle jag vilja säga. Oliver Solberg, han har ju heller inte den erfarenheten, så det skulle ju vara otroligt om han skulle blanda sig i. Han gjorde det ju jättebra i Monte Carlo och det kommer nog bli likadant här. Han försöker att få åka hela tävlingen och få rutin helt enkelt. Mm, vad säger du om de svenska chanserna här i VRC2 då? Ja, men det är nog på samma linje som bror är. Att, jag tror inte Johan kommer riktigt att räcka till lite på grund av sin erfarenhet och hur mycket kan han om däckerna och så vidare. Han kommer göra bra tider, det har han ju gjort hela tiden, men jag tror inte han räcker till hela rallyt. Sen kanske jag tror lite mer på Oliver, för får han hugg på Pontus Tideman, gör en bra första dag och är med där då, alltså han är ju fantastisk den här unge pojken liksom. Han gjorde det jättebra i Monte Carlo, gjorde något misstag där, men alltså sett till hans tider och det han gör där, och då har han aldrig varit där, så är det en otrolig talang. Men Pontus borde ta det med, på grund av sin erfarenhet helt enkelt. Han är smart Pontus, han har kört många mil, han kan det här med däckerna, men det gäller också att han kommer igång. Det beror inne på, han har kört så mycket test, inte kört så mycket bil på senare tid. Det gör Oliver Solberg, han sover i bilen han. Han har resurser att göra det, men förra året då, för att gå över från VSC2 till den tunga klassen. Vi vet ju, vi hade ju med Pontus här förra året och när de kör den här VRC1-bilen, det är ju som man sugs fast i backen. Förklara lite grann där skillnaderna med VRC2 och den stora VRC-bilen. Ja, det är en stor faktor är ju där du är inne på, det här med downforce, alltså trycket mot backen. Och jag tror att det blir så att ju fortare du kör, ju mer du vågar, ju mer downforce får du. Och ju snabbare kan du åka. Så det gäller att komma över den där tröskeln. För man har ju något slags fart i ryggraden, så man vet att ungefär så här fort går och åker den här svängen, va? Med den här bilen, med de här stötdamparna, med den här motorn och så vidare. Va? Där får man ganska snabbt en känsla för. Va? Men här blir det en sak till. Liksom, för vågar du lite till, då suger det fast den lite till. Och då får... När du byter bil får du bromsa 30 meter senare. Då. Det är också. Alltså, det är många sådana bromsar senare. Kan ha högre fart i kurva. Och det där tror jag är svårt att övervinna liksom, det här som sitter i ryggraden. Va? Så det tror jag är den stora problemet med det här, eller problemet, möjligheten egentligen med den här bilen. Men, så gå från VSC2 som är en bra fyrhjulsdriven bil, ganska enkel sådan, till den här med aktiva diffar, med fabriksinställningar på allting, alltså optimerat överallt, och den här downforcen, det blir ett jättestort steg. Mm. Bror, vilka favoriter har vi i VRC1? När har vi... Ja. Ju... Vad glad jag att du fick den frågan först. Ja, vi hade ju Nuvel hade vi ju först som vann första tävlingen i år. Men vem tror du vinner här i Värmland då? Jag hoppas Evans vinner faktiskt. För vad han gjorde i Monte Carlo i en ny bil och ny team som jag är inne på. Och här har han mer erfarenhet än han har i Monte. Så det vore jättekul tycker jag. Sen ska vi inte glömma Fårgrabbarna. Esa-Pekka Lappi, han har varit här en hel del och han har funnit rätt i bilen vad det verkar. Så. Och sen Neuville naturligtvis. Det är vad jag tror då. Det kommer att bli jättetufft bland de 5-6 då. Sen ska vi inte glömma Åsér som är världsmästare. Hittar han rätt så kommer han åka jättefort.
Vad säger du där då, Jonas? Det var ju nästan en helgardering där. Ja, det var, ja men du spetsat helt lite då. Två, tre stycken. Ja, men bror har rätt i allt det han säger. Det är precis så. Evans kan överraska här. Han var jättenära nu i Monte Carlo. Jag tror Tänak kommer att slå tillbaka nu. Han är otroligt stark chaufför och han gjorde ett litet misstag som blev katastrofala följder av en jättekrasch som han gjorde där, men de klarade sig bra. Så Tänak har ju varit snabb här i Sverige tidigare. Jag tror att han och Scher blir farliga där. Det är, i dina ögon är det huvudfavoriterna? Ja, nu vill är där också. Det är de här tre som hela tiden kommer att fightas om det, men Jag tycker lite som bror, jag hoppas på Evans faktiskt, han är värd det, så jag hoppas på Evans, men tror att de här tre kommer att göra upp där med ett extra finger för Tänak som kommer i revanschugen nu tillbaka. Tänak är riktig smäll där i Monte Carlo där. Hur snabbt skakar man av sig? Jag har ju sett i Formel 1 där skakar man av sig, är det likadant här eller? Ja, på den här nivån så är det, ja. Det. Samtidigt är det viktigt att man kommer in i bilen och kör bil så fort som möjligt igen, även för de här pojkarna. Men de kör bil varje dag, de är vana det här. Nu var det här en extra ordinär smäll där han hade ungefär 180 km när han lämnade vägen. Det tog 14 sekunder innan det tog stopp. Om ni tar tid 14 sekunder och så sätter ni er i en torktumlare i 14 sekunder, det är ganska lång tid. Och det är så det kändes ungefär för honom. Men han har skakat av sig det ganska tidigt, har han gjort. Nu gäller det sikte framåt och att han får en bra start på rally, då blir han livsfarlig. Fantastiskt att bilen såg så hel ut som han gjorde efter. Ja, jag har sagt det. Det är många som har pratat just om den där smällen och jag säger det. Det var tur att det inte tog tvärstopp någonstans, för då har det gått, då kunde det gått illa. Och sen är det precis som Jonas inne. Han kör ju bil varenda dag och han körde säkert bilen, en rallybil, 2-3 dagar efter det här. Men ändå här som det kommer att gå snabbt så kan det sitta kvar någonting. Men jag hoppas ju att det inte gör det och då kommer han ju att bli livsfarlig naturligtvis. En vinnare, bror. Vinnaren. Ingen gardering nu. Ingen gardering? Nej. Ja, ni vet vad jag hoppas då, men det är svårt. Det är svårt, det är 4-5 stycken. Ja, man, ska vi ha vadslagning eller? Ja, det kan vi ha. Ska vi ha? Ja, vad mycket rå på? Ja, vi slår väl vad det gör. Eller? Nej, Ramlösa men jag. Ja, Ramlösa, ja. Ja, får jag en match i vinnare då? Vad är han först då? Ja, först. Ja, men jag sticker ut hakan och jag gillar att göra det. Jag säger att Tänak gör en comeback som få trodde han skulle göra. Tänak vinner. Ja, jag säger nu vill då igen. Bror Daniel. Bra val, bror. Bror Daniel, alltså en Glimt TV:s rallyexpert och Jonas Kruse, SVT:s rallyexpert. Stort tack för att ni tog er tid, grabbar. Tack så mycket. Tackar, tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa oss på Glimt Television och sociala medier, Facebook, Instagram, och ni får inte glömma våran Play-kanal. Det funkar som vanligt, som jag har sagt tidigare. Så är ni på Talang på fredagen, det är bara att titta på efteråt. Vilken tid som helst. Är ni ute på kvällen och kommer hem sent, så har ni möjlighet att se Glimt TV på, även på lördag morgon innan Melodikrysset. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. LG Trim. Markant Reklambyrå. Och KMS El.